Nej, du ska inte henne. Bara stå på nej. Sånt som vi tränar med då. Det är... Nej, du ska göra det. Håll dig fast i hanteln min och lägg den ner. Håll dig fast i hanteln. Sådana. Så med fötterna där. Det kommer att bli ont. Ja. För jag har en glidelås på ryggen. Ja. Det er ikke spennende gulvet. Du ska stoppa den. Du kommer til å kjenne det i dagevis. Du ska stoppa den för det här i backen. Ja, det är bra. Upp igen. Stoppa!